Marcus Mathisen, välkommen till Sirius. Tack så mycket. Hur känns det? Ja, det känns sjukt bra. Det har väl varit på gång ett tag nu, så det känns jätteskönt när det är klart äntligen. Vad var det som lockade med Sirius? Ganska mycket faktiskt. Jag gillar det sättet de spelar på. Förra året framförallt hade de väldigt bra säsong. Bra med bollen, gillar att vara före i spelet. Så jag tycker det är ett väldigt spännande projekt de har på gång. Det var kul att prata med Daniel. Så det känns som han är drivande och vill mycket. Vad skulle du säga är dina spetsegenskaper som fotbollsspelare? Jag vill en spelare som ger allt på plan. Jag springer mycket, kämpar mycket, men gillar även att spela fin fotboll. Gillar att ha bollen, gillar att vara med i matcherna. Så ni kommer förvänta mycket kämpaglöd, men även fin fotboll också. Vad tänker du kring säsongen 2021? Ja, jag hoppas framförallt att det kommer supportrar. Det är en ny fräsch arena. Hoppas att de kommer att släppa in supportrar så de kan vara med på den här resan. Alltså förväntar jag väl att vi tar in mer kliv i tabellen framförallt. Det var en bra första halva säsong förra året, men dök lite i slutet, så ta in mer kliv nu. Mm. Du var lite inne på det tidigare, men vad kan Sirius fansen förvänta sig av dig när säsongen börjar? Ja, de kan förvänta att jag framförallt direkt från början kommer ge allt. Det ska bli kul att komma igång och träna, få lära känna alla. Men sen så hoppas jag från alla första träningsmatchen kommer de se att jag kommer göra allt för nu för klubben. Kul, välkommen. Tack så mycket.